Äntligen så börjar vår kök. Vi får väl se hur det här går. Du vet ju att det är tittarna som inte ser verkligen. Men nu är du tillbaka. Vi är färdigt. Håll på här. Det enda som saknas är våra köksbord som är välskickade på lackering. Vatten har vi nu äntligen. Så vi kan diska med diskmaskin. Spishällen sitter på plats, men inte inkopplad, utan på måndag kommer elektriken och så går det in så att sätta in ugnen och mikron. Så jävligt skönt. Från det gamla köket till det här.